Patrik Kjellberg, då med AIK som klubbadress, blev målskytt mot Italien och gjorde totalt 4 poäng i Albertville OS. Kjellberg var mer än godkänd, även om Tre Kronor föll redan i kvartsfinalen. Det är klart att det var stort. Det var min första stora turnering. Och att spela med de grabbarna, det var lite press, men jag tyckte det gick hyfsat. Och så Lillehammer. Jag kommer ihåg att jag satt och kollade i golvet i båset när Peter slog sin straff. Det kommer jag ihåg, och sen så hörde jag bara jublet. Finns det någon som kan toppa den upplevelsen, tror du? Ja, och vinna den här turneringen så tror jag kan toppa den. Det tror jag. Patrik Kjellberg är idag 28 år och har knappast varit bättre. Även om formen sviktade just före jul så har Kjellberg den senaste veckan visat varför han ska till Nagano. Rappheten är tillbaka. Intensiteten finns där igen. Totalt har Kjellberg 37 poäng och ligger trea i elitseriens poängliga. Och han är just nu i ett stim av matchavgörande insatser. Han sköt avgörande målet mot Västerås förra tisdag. Han spelade fram till avgörande målet mot Luleå 2 dagar senare. Han avgjorde på nytt mot Södertälje i söndags och han räddade oavgjort mot Frölunda i tisdags. Jag vet inte riktigt vad Kent har tänkt åt mig, vad jag ska göra. Jag ska väl prestera det som jag gör här hemma, de kvaliteter som jag har. Förhoppningsvis får jag få spela och visa upp dem där också. NHLs All-Star-jippo blev början på en djup svacka för Peter Forsberg. 4 poänglösa matcher i rad, men i nattens möte med Vancouver lossnade det ordentligt för Foppa. 1-0 Claude Lemieux med svenskt förarbete. Vancouvers poängkung är ryss och heter Pavel Bure. Hans 31:a mål för säsongen skapar förhoppningar hos gästerna. Forsberg svarar i powerplay. Styrning till 2-1 för Colorado, hans 19:e mål i vinter. Men det var 2 läckra pass från svensken som avgjorde. Först till Lemieux, 3-1. Och minuten senare ett samarbete med ryssen Kamensky som rundar både Mattias Ölund och målvakt. Matchen slutade 6-1. Ett formbesked inför OS av Peter Forsberg. Med 1 mål och 3 assist är han tillbaka som etta i NHLs poängliga. Före tjecken Jager och en annan av nattens målskyttar, store kanadensaren Erik Lindros. You know, a lot of talk in Sweden about some sort of rivalry between you and Peter Forsberg. Is that true? I don't know what you guys are talking about. No, Peter's a hell. He's a great player, great hockey player, fun to watch, and you know, it's great that you know he's in our league. I mean, it's a big big boost for our hockey, you know, our league to have a player of Peter's stature and abilities to be in it. You know him? Not really. No, I don't really know him. Quebec turned out to be quite a good team afterwards. They now turned Colorado Avalanche. I had a problem with an owner. I didn't want to go and play for a particular owner, and that I mean that's old news. I think if you followed the course of what happened in Quebec, you'd understand why. You know, they moved to Colorado and had success. They got a good hockey club. För Erik Lindros blir det ingen debut i Nagano. Han har spelat i OS tidigare. Yeah, 92 we played in the Olympics. It was a lot of fun. We didn't win. We came in we got the silver and I look forward to having a chance to grab some the gold. Are my anticipations different this time? No, they're not. You know, I enjoy going over and being part of the village. Staying in the dorms and cheering on you know some of the other Canadian athletes who are been working for 4 years and this is a shot. Just like a camper living in the village. Yeah, just go over there and have some fun, play some hockey and hopefully have some success. Think it'll be fun? Yeah, I know it's going to be fun. Yeah, man. Need to soak out one net.
I tredje perioden dominerade Colorado. Här spelar Forsberg fram till Claude Lemieux som gör sitt andra mål och 3-1. 4-1 kom i powerplay av Eric Lacroix. Och efter det var det dags att notera ännu en Peter Forsberg-assist. Här hittar han Valeri Kamensky. René Corbet gjorde sen på egen hand matchens sista mål som innebar hela 6-1 till Colorado. Och Peter Forsberg leder nu poängligan igen. 2 poäng före Jaromir Jagr. I Florida Panthers gjorde 1-0 genom Kozlov. Visserligen bombade Juha Lind in en utjämning för Dallas. Finske Juha Lind. Första NHL-målet för övrigt. Men sen, Svela och Kozlov backar upp Gagner till 2-1 för Florida i andra perioden. Och i tredje assisterar Gagner och Svela Ciccarellis 3-1. Florida vinner med 3-2 till slut. Och i poängligan är Peter Forsberg en pinne före Jaromir Jagr. I was chosen to play at the Olympics. And, I never really played good for the national team, and now I had a chance to show I'm a good player and try to help the team. A couple of years ago, you went to the World Championships. That's why I think the team of Canada and the US, they're gonna be surprised. You know, I remember it was 1994. I played here, and I thought I'm a pretty good player. And then I came there in the big rink and. The different style, and I was kind of lost out there, and I didn't know what to do, and I didn't play well, and the team didn't play well. And I think that's a big advantage. The big ring is a big advantage for the European guys. Everyone seems to be talking about you and Dominik Hasek. So are you the only two players you got in the Czechist team in the Olympics? No, there's a lot of good players. You know, you don't know that's our secret. You don't tell anybody. No. It's a top secret for us. You play the typical Czechist way. Good defense and then counterattacks. I don't know what we're going to do. I don't know what kind of system we're going to play. You know, we got the advantage. That's Dominik Hasek. I don't think, beside Canada, they don't have that good goalies. You know, that's our advantage, and we have to build around Dominik. I heard that some Russians, they don't want to play for the Olympics. But nothing like that in Czechoslovakia. You know, I think every player was chosen to play for it. They're glad to be there, and they're going to do the best to help the team win. So there's no one you're missing in the Czech team? Not yet, anyway. Reporter här var Kjell. Höglund som gör sin andra NHL-säsong ingår i en bytesaffär mellan klubbarna. Och Niklas Lidström har tagit tillbaka positionen som NHLs bäste back. I nattens match blev det nya poäng. Niklas Lidströms lagkamrat i Detroit, Anders Eriksson, lyckades med sitt försiktiga skott från dålig vinkel förlöjliga Washingtons målvakt Olof Koltzig, som inte har några vidare koll på höjdpuckan. Lidström som leder NHLs poängliga för backar är målfarlig. Tyvärr även för sin egen målvakt. Här styr han in Adam Oates puck i egen kasse. Men Lidström får revansch och en assist när Brandon Shanahan i tredje perioden gör 3-2 till Detroit. Anders Eriksson är nära att göra 2 mål i matchen, men Eriksson missar kassen. Det gör inte Brent Gilchrist, 4-2 till Detroit. Anaheim Mighty Ducks trycker på framför Chicago Blackhawks bur. Teemu Selänne får chansen, liksom Paul Kariya som gör sitt andra mål i matchen och utjämnar till 2-2. Det var det sista han gjorde i drabbningen mot Chicago. Smällen av Gary Sutter satte stopp för vidare spel. Finske Teemu Selänne hade en stor kväll med 2 assist och 2 mål. Här gör han 3-2 till Mighty Ducks. Chris Chelios utjämnade i tredje perioden. Men det var Selänes afton som på övertid avgjorde helt på egen hand. Selänne blir att se upp med i OS, liksom lagkamraten i Anaheim, Thomas Sandström, som ser fram emot Nagano. Det roligaste, det var ju att vinna Stanley Cup i fjol med Detroit. Och det vore fint att få ett OS-guld också. Vi definitivt kanske min sista chans att spela i Tyrkioner, så det är väl blir roligt att åka dit och förhoppningsvis vinna. Det blir roligt att spela mot ens egna lagkamrater. Du kommer trycka till dem lika hårt som de andra? Ja, det måste man. Man måste ju sätta sådana saker åt sidan och köpa på som vanligt. He's at this stage of his career, he's a very good all-around player. He plays
very tough defensively, and he's got a great shot, unbelievable shot, and you know, he's tough to play against. I know that from playing against him. You know, I think his play, his style of hockey, what he play out there, it's really gritty and sometimes dirty, but that's why it's good to have that kind of player in our own team. And you know, I remember when I played against him in when he played in other teams. You know, it's tough to play against him, so it's nice to have him in the same lineup. När Thomas lägger av är det kanske dags för nästa generation att ta över. Hittills är den yngsta av Thomas två söner, Kristoffer, som har visat störst intresse. Får berätta godnattsaget för honom, hockeyspelare, så då somnar han gott. Hur kan de låta? Ja, det får berätta om lite. Man får de första skridskorna och sådana saker och man lär sig åka skridskor. Och... Så det är inga matchscenarion som du berättar? Nej. 30 nej. Sekunder kvar, en och en miljoner. Nej, då skulle jag bli tok. OS in going here, suck it! Play a lot of teammates in the Olympics. Yeah, I think we got 9 in six different countries, or 5 or 6. So yeah, we got a United Nations team in our locker room. What have you said during? Do you talk about this often? We haven't talked too much. No, we a little bit here and there, but for the most part, you can't pick on one because there's 2 or 3 coming at you. You could choose, would you choose an Olympic gold medal in front of the new Stanley Cup title? Oh, in February, I'd like the Olympic gold, that's for sure. But to compare, you can't compare or pick one or the other. Whenever you play, you want to play and you want to win. I'm looking forward to the new challenge and the excitement of going there and staying in the Olympic Village and just being a part of it. Would you like it to be like this every Olympics? It'd be great. Or even World Championship? It'd be great, you know, if guys can go to the Olympics every 4 years. Everyone's talking about the Americans and the Canadians. No one seems to count the Swedes and Russians. We do as players. You know, media, that's different. We're not the media, but we know how good of a team Sweden's got and Russia and Finland and the Czechs. There's a lot of good teams in this tournament. You got to be ready for all of them. Det var Kjell. Ledning tycks äntligen ha fått fram den matchvinnare laget så väl behöver i Tommy Salo. Svensken storspelade i natt igen. Och det behövdes en skyttekung för att få hål på OS Salo. Jager gjorde 1-0 för Pittsburgh. Salo räddade 28 skott. Då kunde lagkamraterna spela ut och till och med överraskande besegra Pittsburgh. Palfy. Slovaken var en av målskyttarna. 4-2 till Islanders. Peter Forsberg är tvåa i poängligan efter Jager. Här kommer Foppas poäng nummer 64 med precision på Åsolins klubblad. Och då går det ju inte att missa. Den skottglade backen Åsolins blev matchvinnare för Colorado med 2 mål. Låt oss slutligen få presentera Sveriges okända NHL-proffs. Han spelar i Vancouver och namnet är Bert Robertson. I natt svarade han för sitt livs andra NHL-mål efter en påpasslig styrning framför målet mot Colorado. 23-årige Robertson spelade tidigare i Södertälje, men Colorado vann ändå den här matchen med 2-1. Det har kallats den största sensationen i ishockeyhistorien. Ett gäng college-killar från USA slog Sovjets klassiska landslag och tog OS-guld på hemmaplan 1980. Den historiska förbundskaptenen hette Herb Brooks. Det är honom vi nu hittar i Nagano 18. Tutop, Maltsev, Alexander Maltsev. 3-2 till Sovjet. Ja, de var för. I Lake Placid tog Sovjet ledningen 3 gånger, men USA kvitterade. 3-3 stod sig sen till 10 minuter före slutet. Can you do a miracle with France also? Well, you know, a lot of different definitions and connotations of the word miracle, so we'll just leave it at that. Grejer det här.
Peter Forsberg kliver natt upp jämsides med Teemu Selänne och Jaromir Jagr i skytteligan. Två Foppa-poäng mot Chicago. Först bakom kassen, assist till en helt ensam Claude Lemieux. Chicago kvitterar, men i sista perioden avgör Colorado Joe Sakic. 2-1 på egen hand. Och sen Forsberg. Kamensky tar in pucken i zon. Och Foppa avslutar med härlig balans. 4-2 för Colorado mot Chicago. Forsberg, Selänne och Jagr har nu gjort 66 poäng var. Och natten till söndag spelar sista omgången före OS. Men den här killen kanske inte kommer till Nagano alls. Kanadas Paul Kariya, som missade den avgörande straffen mot Sverige i OS-finalen 94. Kariya lider fortfarande av den hjärnskakning han ådrog sig i söndags. Och det är osäkert om han kan spela i OS. Han är kapten i ett lag som tagit en poäng de senaste 15 matcherna. En poäng. Minnen av goda år med stjärnorna i Philadelphia. Just bara minnen. Trots bra lön och behagligt klimat, han har hamnat i NHLs sämsta lag. Det gäller att hålla modet upp ändå. Har du misströstat någon gång och tänkt att du skulle kanske vilja vara någon annanstans? Det tror jag alla i det här omklädningsrummet har känt, men vad ska man göra? Liksom, det är, Tampa Bay Lightning betalar min lön nu, så att, det är bara bita ihop och köra och försöka vinna så mycket som möjligt för klubben och visa att man redo är tillbaka någonting till klubben. OS betyder att Renberg får lämna Ice Palace Arena en tid. Handskadan tidigare under säsongen gav honom tillfälle att träna extra kondition inför drömturneringen. Är det det som just nu är ljuspunkten i din tillvaro, tanken på OS? Ja, det är det faktiskt. Det ska bli jätteskoj att få vara med där. Och det gäller att liksom hålla sig i form och verkligen förbereda sig ordentligt för den turneringen. I natt bokfördes Renberg för sitt 9:e mål under säsongen. Han kvitterade 4-4 med hjälp av Detroit-spelaren Iserman som styrde pucken i eget mål. Men det slutade som vanligt för Tampa. Aaron Ward gjorde 5-4 till Detroit. Nu är siktet inställt på en enda sak. Ett OS-guld är mycket möjligt, det är det. Men Kanada och USA får väl stå som favoriter. Och de har de två bästa lagen. Men just i en match där så tror jag att Sverige mycket väl kan slå båda de två lagen. Så att det blir jättespännande. Bakom Jeff Hackett är i Chicago-målet. Chicagos kvittering kommer i den andra perioden. Alexei Shamnov hittar Tony Amonte. Och han får in pucken mellan Patrick Roas benskydd. I början av den tredje perioden tog Colorado över matchen. Joe Sakic gjorde sitt 24:e mål för säsongen och ställningen till 2-1. Och sen var det Peter Forsbergs tur. Det här, hans 20:e mål, innebar 3-1 för Colorado. Men också att han är tillbaka i toppen av poängligan. Där han sällskap av Teemu Selänne och Jaromir Jagr på 66 poäng. Chicago närmare sig när Alexei Shamnov tog vara på den här returen från Roa. Men Colorado vann till slut med 4-2. Mikael Renbergs bottenlag Tampa Bay här i vitt var nära att skrälla mot regerande Stanley Cup-mästarna Detroit Red Wings. Underläge 0-2 vändes till 3-2-ledning. Men Detroits Vyacheslav Kozlov gjorde två snabba mål i slutet av andra och ställningen var 4-3. I början av tredje kvitterar Mikael Renberg med god hjälp av en Detroit-skridsko. Sensationen var nära, men Aaron Ward tog död på det lilla hopp Tampa hade. Ännu en förlust för Renberg som bara vunnit 9 matcher sedan han bytte klubb. En OS-spelare som hänger med huvudet. För när Mikael Renberg tvingades lyfta från Philadelphia till en plats i solen landade han på NHLs mörkaste bakgård. Tampa Bay Lightning är ligans i särklass sämsta lag. Nej, det har inte varit roligt de sista veckorna. Eller, hela året har varit tungt. Så att, det är som svårt att skylla på någon också. Det enda, alla försöker, alla kämpar, men det är bara det vi räcker inte riktigt till. Det är ett sämre lag, det är ingenting att snacka om, men
Visst saknar jag laget i Philadelphia. Det är väl, de har ju chans att vinna Stanley Cup varje år, men... Var du besviken när du fick lämna Philadelphia? Första reaktionen var ju liksom en stor besvikelse och det var det, men sen var det... Det var det helt okej att bo här annars. Det, jag vet ju reglerna också innan jag åker, eller innan jag skrev på kontraktet, men man kan bli bytt över en natt, så att man får leva med det. Men du trivs rätt bra i Palmernas Florida. Ja, det är rätt härligt här, det är faktiskt det. Det är fint väder och så där, det är mycket att göra här. Och sen är det perfekt att ha Micke här och Micke Andersson här också, som har varit jäkla stöd första tiden. Efter 4 år med poäng i nästan varje match har Renberg i sin nya omgivning den sämsta plus minus statistiken av alla NHL-svenskar, stadigt runt minus 25. Men han är kapten och tillhör ändå toppen av den interna skytteligan. Mikael talks a lot. I named him captain. I have no second thoughts about that. Very good in a room. I have no problems with this guy. Very classy player. He's one of the strongest skaters I've ever seen in the league. He's a very strong, smooth skater. Let's just hope he can get some help down the road, because he has nobody else out there skating with him. Nobody else who can put the puck in the net. He seems to have the ability, but he needs others playing alongside him. Inte bara omgivningen, även sjukdomar och skador har påverkat Renberg. Har precis kommit tillbaka efter en lättare skada i ljumsken, men ser fram emot OS. Jag känner mig i bra form rent fysiskt, och sen känner jag mig ganska spelsugen också, så att jag tycker det känns bra inför OS. OS i Japan, ja. En höjdpunkt med doft av ädelmedalj, från spel i träskgänget Tampa till tidernas Tre Kronor. Det blir en bra turnering. Jag tror helt klart att vi har chans på guld, men det är mäktigt. Jag kommer ihåg som grabb, man satt så fort det var OS, man satt ju framför tvn hela dagar och tittade. Det var ju något enormt alltså, och nu får man med själv, så att det känns himla stort. Klockan Philadelphia, eller rättare sagt Peter Forsberg mot Erik Lindros. 15 OS-spelare från 5 olika nationer fanns på isen i McNichols Arena i Denver, Colorado i natt svensk tid. En kryddad försmak av OS, det talades om lugnet före stormen. Det började så här. Ja, när man kommer ut på, jag menar när man spelar, man drar ändå på sig svenska nationals, eller tröjan, och då har man inga vänner på andra sidan, utan det är bara att köra. When you get into the Olympics, this is the big banana. This is a real deal. This is a big world stage. And the players, I think, that throw the body checks into an NHL teammate will understand it. And I think the player on the receiving end will understand it. Inledningsvis var dock den här matchen Philadelphias big banana. 1-0, Svoboda. Kanadas OS-målvakt Patrick Roy överlistad. Två giganter nu i sargkamp, Forsberg och Erik Lindros. Den duellen vinner Lindros. Och USA:s John LeClair petar in 2:an för Philadelphia Flyers. Colorado och Foppa satte sig in en våldsam press på Philadelphia. Claude Lemieux trodde att han hade gjort mål på Forsbergs utsökta passning. Och till slut så orkade varken Flyers eller dess målvakt Ron Hextall stå emot. Åsa Lynch, 2-1 reducerat. Ett finskt OS-hopp, Jari Kurri, hans skott styrs in till 2-2 av Stefan Hjell. Sen är det maktkamp i den tredje perioden innan det brakade loss med dunder och brak bland Colorados klippiga väg. Segermålet 3-2 gör Erik Lacroix. En skön seger för Forsberg, som definitivt är ett omtalat efternamn i Nordamerika. Och då talar vi knappast om skidskytte. I think with Peter Forsberg, pressure. Because he's their best player and his dad's a coach. So when you look at the Olympics when they're finished and where Sweden finishes, people are going to point, they won the gold because of Peter Forsberg and his dad did a great job coaching. And if they don't do well, they're going to say, boy, Peter didn't lead them well enough and the dad, they didn't get it done. So I think there's a lot of pressure on them. Jag tycker vi har 3 stycken som är viktiga. Vi har Sundin, motorn och pådrivaren och ledaren. Sen har vi Lidström, dirigenten, han som ser till att vårt powerplay ska fungera. Peter Forsberg är väl lite mera joker. Mm. Men han är skillnaden mellan brons och guld, kan vi väl säga. Om man dyker upp ofta, då blir det kanske guld. Annars så tycker jag, och kanske många andra också, att Sverige är lite för upphåsat. Ja, Sverige har ett bra lag, helt klart. Och, men man kommer ihåg det, 76 när Salming var med, då var vi också väldigt bra och skulle vinna.
vi ska inte glömma bort de andra lagarna här. De har också väldigt bra lag, USA och Kanada. Är det en drömturnering? Blir det drömhockey, tror du? Ja, drömturnering är det ju. Det är ju första gången de allra bästa kan vara med och spela på samma villkor. Men det är ju så viktigt och prestigefyllt så att jag är rädd för att det kanske blir lite försiktigt, lite 1-3-1 spel och man har inte råd att göra misstag, man har inte råd att förlora. Men Sverige har väl ändå mer att vinna än till exempel Kanada, de måste vinna annars så kanske de får stanna i Japan, allihopa spelarna. Ja, de känner då, John Davison var inne på att Peter Forsberg har press, att det är han som har pressen, men Peter är inte den typen av spelare, så han går ju bara ut och lirar. Jag tror att kanadensarna har pressen på sig. Kommer de hem till Kanada och inte har vunnit, då är det nog inte roligt att vara kanadensare. Säg ett lag, vilket lag vinner, tror du nu, 5 dagar före de stora går in? Ja, men Kanada är ju favorit, helt klart. Många svenskar undrar vem som står i det svenska målet. Ja, det är ju, jag tror inte att det är någon som står, men däremot så tror jag att någon kommer att spela i mål och jag tror att det blir Tommy. Tomt. Tommy Salo eller Tommy Söderström, tack så mycket. Bosse, 3 kronor som går in i turneringen på fredag är vårt största hopp på här sidan. Annars så är det nog damernas OS det här. Olympiska spelens mest värdefulla last, NHL-proffsen. Det här planet lämnade Denver tidigt i morse, lokal tid, Colorado Avalanche, hemstad. Och vi kan lugna er där hemma. Peter Forsberg försov sig inte. Han är med och han är inte bara med. Han sitter nämligen här. Trött? Nej, jag vet inte. Han klev över 5 snåret. Det är lite sliten hemma kanske. Nu är du på väg. Hur känns det? Nej, det känns bara bra. Jag menar, det är ganska, vi har ju några timmar kvar här att resa, men det ska väl gå bra. Det ser fram emot det här faktiskt. Ni är 9 spelare från Colorado som åker till Nagano från 6 olika länder. Hur har det märkts av de senaste veckorna? Ja, det har ju varit lite fram och tillbaka nu. Va? Krupp sitter ju bredvid här också, så det är väl inte helt borta än om man säger så. Det har varit lite fram och tillbaka. Men vi har ju några kanadiker, det är väl de som är mest, om man säger, pratar mest. Va? Så det har varit kul ändå. Vi har sett fram emot det. Det är skönt att köra igång nu. Vi väntar bra länge bara. Har du själv förberett dig för OS på något speciellt sätt? Ja, man har ju försökt hålla igång lite mera och även fast vi har haft mycket matcher och kört lite extra, men det har varit lite tungt ett tag, men nu det kändes lite bättre de sista matcherna och förhoppningsvis ska det ju, om man säger, peka uppåt då. Det är en lång resa, 8 timmars tidsskillnad. Hur brukar du hantera sånt? Nej, jag vet inte. Man är så pass ung så det ska väl gå bra nu. Jag menar, det är värre då när man blir lite äldre, men vi får ju se hur det går. Det är i alla fall en 8 timmar det skiljer, så det kommer ju ta lite grann de första dagarna. Folk har ju naturligtvis enorma förväntningar på den här ishockeyturneringen. Vad har du för förväntningar på dig själv och på laget? Ja, jag vet inte. På mig själv, man ska ju vara så bra som möjligt. Va? Det är en tuff turnering, va? Men du måste göra ditt bästa om man säger så. Och sen så laget, va? Vi åker ju dit för att vinna. Det måste vi sikta på. Nej, det är bara en sak som gäller. Vad vet du om Japan? Nej, inte speciellt mycket. Men det är inte som man har varit där varje dag, utan det är första gången. Det blir kul att se just. Man vet ju inte speciellt mycket, men det är kul att åka dit och se kulturen och så här i alla fall. Du ska få ta en tupplur till om du vill. Peter och de andra NHL-spelarna är beräknade att anlända till Japan imorgon bitti svensk tid. Och imorgon kväll i Nagano 20.00 i tvåan får ni följa Peter i ett längre reportage om hans sista dygn i Denver och om resan till Japan.